Ja, då har vi ett annat projekt som folk brukar fråga om mycket. Badhuset Nanamimer. Ja, det är ju inte bara ett badhus utan det finns ju ganska mycket annat där. Det är ett helt utveckling av två stora kvarter i Umeå, så det är ju ganska mycket. Utan det är ett upplevelsebad som skissas på. Det är ett hotell som då är i Mimerskolan. Det är bostäder och det är shoppingytor. Så att det är många saker som ska sys ihop inom det här området. Och det finns ju lite skisser då framtagna, men det här är ju också skisser. Vi vet inte exakt om det kommer att bli så här, och det förändras hela tiden. Så att det som pågår nu är ju en detaljplaneprocess som då där man då i detaljplanen så ges det ju ett formellt tillstånd för vad man ska få bygga och inte bygga inom de här kvarteren. Det pågår också utredningar som själva byggaren gör. Den som ska bygga det här är ju inte kommunen, utan det är ju fastighetsbolag. Flera fastighetsbolag som har gått ihop då, som ska bygga det här. Och kommunen blir ju hyresgäster i det här när det gäller badhusdelarna. Och det är många andra saker som ska till också. Så att de måste ju titta på vad det finns för ekonomi och hur man ska klara av det här projektet överhuvudtaget. Men det som finns i den här skissen, det är ju dels, det här är ju då grusplanen där som där. Det har ni förstått, va? Ja, och så ser man här också gamla gymnastiken, ja, som ligger i det här hörnet där. Och här ser man då, den här taket är ju lite illa beskrivet, men det här är alltså Mimerskolan som inte riktigt ser ut så här, men i skissen så ser den ut så där i alla fall. Och så är det Kungsgatan här nere som är alltså, här är ju gågata och sen gågatans förlängning, så har vi Vänortsparken här. Och vi har då det här. Det här är då den delen som i så fall blir badhus och även i med innehåll är det tänkt av kommersiell karaktär med shoppinggalleria. Och sen har vi två stycken hus här som flankerar då Mimer, som vi inte vet om de kommer bli exakt så här eller inte, men idén har ju varit ändå att ha ett bostadshus i kombination med med affärer och sånt i bottenvåningen. Så att man ska kunna få en fin och trivsam miljö här nere också på gatan. Två stycken. Och kvarteret, själva Mimerskolan då, som jag sa, är då tänkt i så fall att byggas om till ett hotell. Och under alltihop det här så är det tänkt att vara parkeringar. Så att det är lite både och. Det är lite allt möjligt. Men som sagt, tidplanen är lite osäker helt enkelt på det här. Jag har några bilder bara på som är miljöbilder på som de har tagit fram i samband med att de presenterade det här projektet på hur det här skulle kunna te sig. Här ser vi också då den idé som de har haft också att vi har den här gymnastiken här som ligger som inbyggd i den här byggnaden. Det är en arkitektkontor som heter Sandell Sandberg som har jobbat med det här. Så där har man då tänkt sig det. Ligger här och flyter ovanpå. Och här är någon idé på själva bostadshusen, hur de skulle kunna te sig i stadsbilden. Det här är då alltså man ser gågatans förlängning på andra sidan. Det här ÖK har du här då. Så har du här bakom det, och så går Kungsgatan vidare österut. Och själva gågatan är här borta. Det ser ut idag. Och här är ett sätt ifrån Vasaplan. Det var badhuset. Jag har lite andra saker också som pågår ständigt här i centrum som vi kommer att jobba med fram till 2014. Och gatubelysningen är ju en sån fråga som jag tycker är väldigt viktig personligen. Och det är ju så att vi har idag, om ni tittar på gatorna som är runt om, så har vi belysning som hänger i mitten och belyser mitt i gatan. Och det blir alldeles mörkt på trottoarerna. Det är lite märkligt kanske, för det lyser ju där bilarna kör, men inte där man går. Och nu har vi börjat på att förändra det där, som att ställa ut lyktstolpar då vid fasaderna. Och det man får då, det är ju dels får man ljusa och fina trottoarer. Och så får man också ett litet släpljus på ett fasadbelysning på fasaderna. Så om ni tittar och tänker på det när ni går på de här gatorna nu. Det här är ju gjort på Vasagatan mellan Vasaplan och Operaplan som finns där borta, så känner man att det blir ett helt annan upplevelse av det här gaturummet.
Och det här har väldigt stor betydelse för att få ett vackrare Umeå på kvällstid. Och det gör vi då förutom att vi då jobbar med våran ljusfestival. Och ljusfestivalen kommer ju i år också invigas 19 november, så då får ni gärna komma. Det är så att ljusfestivalen är ju en återkommande händelse, och den finns också beskriven i ansökan om kulturhuvudstadsåret som en av de ganska stora händelserna, så att det kommer att ska utvecklas fram till 2014 med kanske lite större ljusfestival. I år är temat kärlek, kär i Umeå. Kan ju tolkas på lite olika sätt. Man kan vara kär i staden, man kan vara kär i varandra, man kan vara olyckligt kär. Men det är viktigt. Ett litet projekt då som vi jobbar med som är lite spännande är ju våra korvhandlare. De är ju här ute på gatan. Jag vinkar till dem lite i alla mellanrum. De var inne här också och snackade med oss. Vi tycker väl att det här är lite burkigt, om man säger så. Att det ser ut så här. Det är lite så. Så att vi, en del tycker att vi är som i Sovjetunionen. Vi vill ha det lika, men... Vi funderade på vad man skulle kunna göra, och här är lite skisser då som växte fram. Det är Olle Salmonsson som är designer och inredningsarkitekt som har tillsammans med ett designkontor som heter Struktur här i Umeå som har tittat på hur man skulle kunna utveckla det här med korvvagnar. Och så här ser de tidiga skisserna ut då, för att hitta någonting som är lite speciellt, och kommer fram med den här idén. Det finns lite tydligare skisser här på väggen som är ännu faktiskt färskare än de här. Och vi kommer nu att jobba fram en prototyp. Och den ska vara på plats åtminstone före jul, har vi sagt. Vi får hoppas att det blir så också. Det är ett företag i Dorotea som tillverkar den här som måste fundera kring hur man gör. Men idén är då att kommunen ska köpa in korvvagnarna och så ska de ingå i hyran av korvplatser. Och att de ska... Sen har vi inte tagit ställning till om de ska vara olika färg, om de ska ha lite olika utseende eller om de ska vara exakt lika. Det kan ni gärna få tycka till om och sätta en gul lapp där på korvvagnsskylten. Annat som vi håller på med som är lite spännande är ju vinterstaden Umeå och de 8 årstiderna som vi har börjat på kalla det för. Vi tyckte väl att det där med 4 årstider, det var lite ute. Nej, men det var lite för lite om man skulle prata om vad som skulle kunna hända i Umeå och hur vi vill att Umeå ska utvecklas och se ut. Och det med 8 årstider är egentligen ganska bra. För det finns ju, det är ju väldigt speciellt med vårvintern är ju speciell i Umeå och försommaren och sensommaren och 8 förhåller sig till 8 tider. Så att vi vet väl inte riktigt vart det landar än, men just att koncentrera oss kring 8 årstider. Och det här är Karin mycket som har myntat det här och tycker att vi ska jobba med det. Det har alla varit väldigt positiva kring, så att det känns väldigt spännande att se vart det kan ta vägen. Umeås 8 årstider. Hur kan de se ut och hur kan de bli? Och det här är någonting vi kommer försöka jobba med då fram till... kulturhuvudstaden, för att det krävs ju lite när man lägger en kulturhuvudstad så här långt norrut att man kanske har lite vinter ordentligt och verkligen jobbar med den för att visa faktiskt att vi kan jobba med vintern. Och sommaren också för den delen. Så att det var det jag ville visa här. Vi har många ombyggnadsprojekt och alla de här röda här är väl de som vi har pratat om. Och när ni ser den här kartan så kan ni förmodligen förstå att alla av de här kanske inte vi klarar av att göra till 2014. Men 2014 är måldatumet för många av dem. Så att vi får se lite grann hur det går nu. Men vi jobbar för det. Så att det var egentligen det. Tack så mycket.